Alltså nu tänkte jag börja vloggen utan att säga hej. Så, oförskämt. Hej och välkomna tillbaka till min vlogg. Va? Till min kanal och en ny vlogg. Alltså den här veckan som är nu känns så himla konstig. För att den är precis så här mitt emellan allting. Och det känns bara som att jag bara går och väntar. För nästa vecka så har jag en del att göra, för då ska jag förbereda en massa inför skolstarten. Det är en del saker jag behöver köpa, jag behöver organisera i min väska så att jag vet alla grejer jag ska ha med mig. Jag tänker jag ska organisera en necessär med saker som jag kommer vilja ha med mig, typ läppbalsam och handsprit och såna här saker. Jag behöver organisera i mitt pennskrin så att jag har med grejerna som jag tycker om. Så att jag kollar min kalender. Alltså ni vet, allt sånt här. Jag har också lite kläder jag behöver sy upp för att jag vill kunna använda dem. Ni vet, alltså så här, små fix inför skolstarten. Som är veckan efter. Jag börjar ju plugga i slutet på augusti. Och även den veckan så har jag ju också min ADHD-utredning dagen efter. Så det är alltså, jag just nu i det här skedet så går jag bara och väntar på den här veckan. Alltså det är så jobbigt för liksom så här, jag är egentligen inte taggad på något av det. Men ändå, alltså jag vet inte. Skolstarten känns skitjobbig. Just nu är jag inte taggad på det överhuvudtaget. Alltså jag är väldigt så här säker i att det jag ska läsa kommer vara roligt och att jag kommer tycka det är intressant. Och jag tror verkligen att det liksom är utbildningen för mig. Men det är liksom allting annat runt omkring som känns skitjobbigt. Alltså jag har ju så här typ hela mitt liv försökt intala mig själv att oh, jag är jättesocial och jag älskar att umgås med andra människor och jag men alltså jag är inte det. Jag kan ärligt säga att jag får ingen energi av att umgås med andra personer. Jag får verkligen inte det. Det tar så himla mycket energi från mig att alltså vara i sociala situationer. Jag tycker bara det. Alltså det är inte så att jag tycker det är jobbigt. För att liksom så här, jag har inget problem att prata med andra personer. Alltså jag... Nu, alltså den röda tråden försvinner. Men jag så här förr alltid trott bara så här, ja men typ jag är blyg. Nej det är inte. Alltså jag är inte blyg överhuvudtaget. Behöver jag prata med någon eller ska jag fråga om någonting? Inga problem. Det är bara det att jag känner kanske inte så jätteofta att jag... har någonting att säga. Och jag, alltså, jag hatar småprat. Det är det tråkigaste jag vet. Alltså att prata med någon som jag så här egentligen inte har ett intresse i att prata med. Jag förstår inte varför man utsätter sig själv för det. Alltså så här, jag har låtsats som att jag har tyckt det var jättetrevligt för. Men liksom nu, ju äldre jag blir och liksom så här. Ja, men blir säkra i mig själv och hur jag fungerar så vet jag att jag tycker det är skittråkigt och det är ingenting som intresserar mig. Och det tar bara så himla mycket energi för mig att så här, behöva socialisera mig med andra människor. Och liksom det är bara det kommer vara. Alltså, jag hoppas för gudarna att det inte kommer vara massa sånt här... lära känna varandra, läkar och skit. Alltså, för jag började ju läsa till tandsköterska och då första veckan var ju bara så här, lära känna varandra, läka läkar, göra workshops tillsammans. Alltså jag tycker bara det är så jävla onödigt och tråkigt och forcerat liksom. Om jag vill prata med någon så pratar jag väl med den personen. För att jag vill det och för att jag tycker den är intressant och jag vill lära känna den. Alltså det känns så jävla onaturligt att bara så här tvinga på att man så här ska leka en nej, alltså jag tycker bara det är så hemskt. Alltså det är så här, jag gör det. Jag låtsas vara engagerad, jag låtsas vara trevlig. Men jag tycker bara det är så jävla töntigt och onödigt. Alltså
man kommer ju behöva prata med varandra ändå. Och då är det lika bra att det bara kommer naturligt istället för att man ska behöva tvinga fram det i massa lekar och sånt. Alltså jag hatar sånt. Alltså jag kommer ihåg då också när jag började där. Vi hade typ någon jävla yoga och skit man skulle gå på också. Och jag var så här bara, alltså jag tänker inte gå på det. Men jag gick på det. Och var med på allting. Och låtsades vara trevlig. Men alltså inombords så hatade jag varenda minut. Och jag kan tänka mig typ, alltså jag vet inte. Nu, jag har ju sett schemat och det står inte att det ska vara något sånt. Så jag hoppas verkligen inte det. Jag hoppas bara att vi drar igång med allting och bara, alltså kör. Det vi har kommit dit för, att lära oss liksom. Det är det som jag känner så här att jag inte alls är taggad på. Nu kommer detta bli en jättelång inledning med att jag bara sitter och pratar massa skit. Nej, så det känns skitjobbigt. Och sen så är jag också så jävla otaggad på att jag kommer behöva pendla. Alltså det är verkligen, jag ser verkligen inte fram emot det överhuvudtaget. Som tur, nu första månaden, så har vi bara 2 lektioner på plats. Och jag hoppas att jag inte kommer behöva pendla mer än de 2 dagarna i veckan. Det känns inte alls kul, det känns skitjobbigt. Liksom, alltså så himla mycket tidigare jag kommer behöva gå på morgonen för att ta mig dit. Och ni vet när man så här är helt slut efter en dag och man har varit iväg och sen så ska jag sitta typ 2 timmar på buss och tåg för att ta mig hem. Alltså det känns inte roligt. Och sen vet jag, alltså det är flera som bara, men då kan du ju plugga eller jobba på tåget. Alltså, nej, i princip inte. Alltså jag kan inte koncentrera mig om jag sitter på ett tåg. Nej, det kommer typ inte hända. Och sen är det liksom så här, alltså jag kommer ju typ pendla i rusningstrafik och lycka till att få typ en sittplats. Det är inte alla gånger man får det liksom. Då ska jag stå typ hela resan. Ska jag stå med datorn och nej. Det är alltså jag ser inte så positivt på pendlingen. Jag gör verkligen inte det. Och det kommer vara jättejobbigt. Men jag intalar mig själv. Det är bara 2 år. Och under den här 2-årstiden så kommer det heller inte vara hela tiden. För jag har ganska mycket praktik. Och jag vill försöka få en praktikplats här i Helsingborg. Eller i alla fall närmare så att jag slipper den här långa pendlingen. För att det känns jättejobbigt och ja, inte kul. Så det är egentligen de grejerna som känns sjukt jobbigt inför skolstarten bara. Men alltså som sagt, alltså jag är ju taggad på det jag ska börja plugga. Jag tror verkligen att det är min grej. Jag tror ju liksom så här, jag tror att jag kommer lägga ner mycket mer tid än vad som förväntar sig. För att jag är faktiskt, alltså jag är väldigt intresserad av det jag tänkt läsa. Och jag tänker att jag kommer göra mycket på egen hand hemma. För att utvecklas, för att jag vill verkligen bli duktig liksom. Så jag, alltså jag är jättetaggad på det jag ska läsa. Det är bara liksom, det andra runt omkring känns väldigt jobbigt. Och sen då också, dagen efter missar grejer. För att jag kommer typ inte, ja, hela den dagen kommer gå bort. Och det känns också jobbigt för det är liksom så här andra dagen. Men jag har redan kontaktat hon som ja, hade hand om det och sagt att jag kommer vara frånvarande den dagen. Och inte kommer vara med. Nu skulle det vara liksom hemifrån men ändå, jag kommer inte kunna vara med. Och det gick bra och så här, så det är inga problem så. Men jag bara känner så här att det är jättejobbigt för att då känner jag redan att jag ligger back. Och jag blir jättestressad. Men det är den dagen jag har min ADHD-utredning och det är liksom så här, jag kan inte flytta på den. Det är jättesvårt att få en tid. Jag trodde absolut inte att jag skulle få en tid så snabbt som jag faktiskt har fått. Men ja, de såg väl mig lite som ett sånt här litet akutfall. Punkrodd av massa olika anledningar. Så jag fick ändå en tid ganska snabbt från att jag skrev min egen remiss till vuxenpsykiatrin. Jag fick komma på ett samtal med en sjuksköterska som typ så här, gjorde en första bedömning på om ja, alltså att det var värt att ta emot mig. Jag vet inte vad jag ska förklara det som. Därifrån så fick hon ju skriva ta vidare om det skulle bli en utredning eller inte. Och hon sa ju det att det kommer ju troligtvis inte liksom bli någonting
du kommer nog inte bli kallad på en utredning direkt efter det, utan vi behöver kanske, oftast brukar det vara så att man behöver mer underlag att gå på innan. Men jag blev kallad direkt för att, ja, det behövdes väl inte mer. Det var väl ganska uppenbart, kan ju jag tycka. Och jag har ju väntat på den här utredningen. Jag är 24 år, för det är så gammal jag är. Och det hade behövts att jag gjorde det här för väldigt många år sedan. För 20 år sedan kanske. Det är ju någonting jag väntar på extremt länge. Utan att jag ens har vetat att jag väntar på det liksom. Så jag kan ju absolut inte flytta på det och så. Men alltså det känns också skitjobbigt. Att det är två sådana jättestora saker på två dagar. Och det känns liksom jättejobbigt med utredning också. Jag är väldigt glad att jag ska på det. Och att jag... alltså jag är ju väldigt säker på att jag kommer få min diagnos. Alltså nu... Behövs det sägas något annat? Jag känner att alla tecknen är där. Det är ganska självklart. Och då hoppas jag ju liksom att jag kommer kunna få den hjälpen jag behöver. Men sen samtidigt så är jag ju också så här livrädd för att jag inte kommer få det. För liksom, alltså mina upplevelser med vården innan är ju, alltså jag har inga positiva upplevelser. Jag har inte haft en positiv upplevelse med vården när det kommer till det här ämnet. Förrän jag typ kom in på vuxenpsyk och fick träffa den här sjuksköterskan. Alltså så här, läkaren jag träffade innan på vårdcentralen, alltså han var bra och sånt här, men alltså han kunde inte göra någonting. Och han försökte skriva en remiss, men det var den sämsta remissen någonsin, och den blev nekad. Och liksom så här, han kände som en bra person som brydde sig och sånt här, men liksom han kunde inte göra någonting. Men sen läkarna jag träffat innan dess har varit alltså totalt värdelösa, dumma i huvudet, otrevliga. Ja, alltså jag bara känner så här, jag har inte fått någon hjälp som helst från vården innan, och då känns det liksom så här, kommer det bli bättre denna gången? Jag vet inte. Det känns jättejobbigt. Jag är ju, ja, alltså jag är bara väldigt rädd för att det liksom bara så här inte kommer bli någonting efteråt, att jag inte kommer få någon hjälp och att det bara kommer, att mitt liv bara kommer fortsätta att vara piss. Det är väl det jag är mest rädd för. Och sen så känns det också jobbigt att så här behöva inse, alltså när jag väl, om jag nu väl får diagnosen, att behöva så här inse att jaha, det här är jag. Alltså det har ju alltid varit jag, det, så är det ju. Men att liksom ha det på papper, jag kommer typ börja gråta. Men alltså det är bara så himla mycket att bearbeta. Att liksom så här inse att hur jävla, alltså hur många personer som jag är arg på för att de inte har uppmärksammat detta innan, och att hur man inte har kunnat uppmärksammat detta innan, och att jag har gått 24 år i mitt liv och inte fått någon hjälp och inte själv kunnat veta vad fan som är fel på mig. Och om jag kanske hade fått hjälp innan, att mitt liv hade sett helt annorlunda ut. Det är typ mycket sådana tankar som gör det hela asjobbigt också. Så nu går jag ju liksom bara och tänker på det här. Att, alltså det har jag gjort i flera månader nu. Men nu börjar det ju kännas ännu mer verkligt. För att nu är det väldigt nära. Nu är det liksom bara 2 veckor tills dess. De senaste 2 månaderna. Har alltså mina sömnproblem blivit ännu värre än innan. För nu är jag inne i en sån här period där jag inte kan somna överhuvudtaget. Och det är skitjobbigt. Och jag var i kontakt med vårdcentralen. Jag fick melatonin utskrivet. Men det var så fucking dyrt. Men det var en av er som tipsade mig på Instagram. Tack så jättemycket för det. Att jag kunde köpa från en hemsida. Där det var jättemycket billigare. Och det har jag gjort, så jag väntar bara på att det ska komma hem. Så att jag kan börja använda det, och förhoppningsvis så hjälper det mig så jag kan somna. Men man blir ju helt sjuk i huvudet när man inte sover. Alltså, jag håller på att bli galen. Jag skulle säga, jag är nervös inför det. Nej, det är jag inte. Jag känner ingen nervositet överhuvudtaget. Men det är bara så här, 2 jobbiga grejer som ska hända. Det känns jobbigt. Och jag vet inte hur något av det kommer gå. Men jag kände att jag bara, alltså vi bara berättade. För jag har varit lite så här, bara ska jag prata om såna här saker? Jag vet inte. Jag tycker det är lite jobbigt för att
Jag brukar få ganska mycket negativa kommentarer när jag pratar om saker som inte är en dans på rosor liksom. Så fort jag säger någonting om att jag kanske mår dåligt eller jag tycker någonting är jobbigt eller bla bla bla, så får jag alltid så himla många kommentarer från väldigt tråkiga människor. Och väldigt många kommentarer som är så jävla tröttsamma att läsa. Typ så här personer som bara: så länge du bara tänker positivt så kommer allting ordna sig. Och man bara: men alltså, du har ju inte upplevt livet. Håll käften. Alltså, jag känner verkligen så. Men nej, men alltså, så jag blir lite så här: ska jag prata om såna här saker? För att jag tycker det är så jävla jobbigt att behöva handskas med personer som liksom inte har någon som helst empati för andra människor. Men sen samtidigt så tycker jag ändå att det är viktigt att ta upp såna här grejer. För att jag vet ju om innerst inne att jag är inte ensam. Känna som jag gör inför typ en skolstart eller kanske börja på ett nytt jobb eller vad det nu än är. Det finns flera personer som tänker som jag, som är som jag. Och sen hela ADHD-grejen har jag också varit så här: ska jag ens nämna det? Ska jag ens prata om det? Och då känner jag bara, ja, det ska jag göra. För alltså, om det inte hade varit för TikTok så hade jag inte ens, alltså, haft en susning om att jag skulle kunna ha ADHD. Alltså, jag hade ingen aning om vad ADHD egentligen var. Jag hade ingen aning om vad symptomen är. Och särskilt inte hos kvinnor, vuxna kvinnor. Hade inte haft någon aning om det. Jag hade aldrig misstänkt det. Jag hade troligtvis bara gått hela livet till olika läkare på olika vårdcentraler. Bara fått utskrivet antidepressiva efter antidepressiva. De hade bara sagt till mig: du var deprimerad, bla bla bla. Och det hade fortsatt så hela mitt liv. Och jag hade trott att jag bara var deprimerad. För att det är liksom den diagnosen man får när man går till en vårdcentral. Jag hade troligtvis inte blivit särskilt gammal. Det tror jag inte heller. Mitt liv hade nog blivit ganska kort. Jag vill liksom inte att någon annan ska gå i samma liksom ovishet som jag har gjort. Och om någon annan liksom kan få upp ögonen och kanske själv inse att men shit, det här stämmer in på mig. Jag känner precis på samma sätt. Det kanske det är det här som är felet. Så betyder det jättemycket. Så därför tycker jag det är viktigt att prata om. För att om inte andra hade pratat om det, så som sagt, jag hade inte haft en aning. Alltså, det här kaffet är så gott. Och nu har mina ben somnat. Det här har hänt. Jag fick rycka ut madrassen och alla grejerna här. För det hände en liten olycka här. Vår fläkt, nu står den där. Där är egentligen en så här låda i. Där det var typ 10 liter vatten. Stod på en pall vid sängkanten. Så att blåsten liksom ska komma på oss. Siri, jättebusig, springer omkring. Hon välter den. Allt vatten rinner ut på golvet. Så jag fick fort som fan bara riva upp hela sängen. Och ja, nu ser det ut så här. Och hon tror ju bara att det här, alltså, är någonting jag har gjort för att hon ska ha kul. Hon har klättrat här och sprungit runt. Ja, hon tycker det här är jättekul. Vi har fått upp allt vatten nu i alla fall. Men ja, som ni ser, man kan redan se det. Alltså, jag hoppas inte det ska göra någonting, för alltså, som ni kan se här, alltså, det här golvet är redan väldigt slitet. Så jag tror nog att de hade fått byta golvet, alltså, så här, när vi flyttar härifrån ändå. Men ja, alltså, det ser inte fint ut. Jag hoppas att det torkar. Ska du busa ännu mer här nu, har du tänkt? Va? Siri, sen. Du får inte göra så. Nej. Alltså, det är andra gången nu, Siri. Jag börjar bli lite trött på dig. Jo. Du är så bösig. Jag är så bösig. Så. Sängen tillbaks till normalt. Så får vi hoppas att det här torkar. Jag fick även dra ut alla kontakter och sånt. För det kom ju, alltså, det var en hel pool här.
Jag sitter här och läser lite på hur man bränner in en gjutjärnspanna. För att jag köpte en gjutjärnspanna när vi var på Gekås. Alltså så här, på alla sidor som jag läst nu så står det typ att de flesta så här gjutjärnsjärn som man köper är redan inbrända. När man köper dem. Alltså det stod ingenting. Jag tror inte det stod någonting om det på den jag köpte. Så jag tänker att jag chansar med att den redan är inbränd. Det är denna här jag köpte. Nu ligger det tuggummi i den. Alltså jag vet inte vad det är för fläckar. Jag ser vad det står. Denna produkt har oljats in för leverans. Okej, men då behöver jag inte göra det innan jag använder den. Så då kan jag faktiskt... Alltså det enda nackdelen med sådana här är att de väger ju fan mer än vad jag gör. De är astunga. På TikTok såg jag någon som använde den här highlighterpaletten på naglarna. Så jag har redan målat ett lager med så här hudfärgad nagellack. Och sen så har jag en liten sån här till ögonskugga egentligen. Så ska jag lägga på det så här på naglarna. Så blir det så här chrome naglar. Som ni ser där. Och så är det bara till att lägga liksom topplack ovanpå. Sen när man är klar. Och det funkar faktiskt. Jag var osäker på om det skulle funka eller inte. Så här blir det när de är färdiga. Jag vet inte riktigt hur bra man ser. Detta är solen i alla fall. Ni ser nog hur det så här skimrar till. Och här är mer inte i direkt solljus. Så blir det. Jag tycker det känns väldigt fräscht och fint. Jag svettas ihjäl. Alltså det har varit flera dagar nu på rad när det har varit så här jättevarmt. Så alltså jag liksom inte ens brytt mig om och så här försöka klä på mig kläder och sånt här för att alltså min tröja är genomsvettig. Jag har gjort gryta. Det gjorde jag flera dagar sedan. Men vi hade bulgur till först men nu har det tagit slut så nu tänkte jag att vi ska ha pasta till. Alltså vad gör ni? Jagar du säger man. Alltså jag har ju inte gjort någonting med mitt hår på ett år ungefär. Jag håller ju på att låta håret växa ut. Jag håller på att låta min naturliga hårfärg växa ut. Men mina längder är ju, alltså de ser så dassiga ut. Och jag färgar ju håret, alltså det måste ha varit typ ett år sedan nu. Då färgar jag håret brunt. Men det har ju börjat gå ur i längderna. För den här biten var liksom blekt. Så nu ser det bara så här jättedassigt och tråkigt ut. Så jag tänker att idag så ska jag lägga i en färginpackning. Och liksom en färginpackning färgar ju inte håret. Utan om man har redan behandlat hår, färgbehandlat hår eller ja, kemiskt behandlat hår. Om man har blekt det eller färgat det så... fäster en färginpackning där, lämnar pigment. Alltså det kan fästa på ens naturliga hårfärg också, men chansen att det gör det är inte så jättestort. Men jag kommer använda den här Color Refreshen ifrån Coco. Alltså jag gillar egentligen inte inpackningarna från Maria Nila för att alltså typ alla har en så himla blå underton. Alltså jag har ju tillverkat de här så jag vet ju att det är väldigt mycket blå pigment i princip alla färger. Så när de tvättas ur så lämnas det oftast en ganska grön nyans i håret efteråt. Som jag inte riktigt tycker om så jättemycket. Så om man exempelvis har en kallare hårfärg eller typ en blond så var försiktiga med många av nyanserna. För håret kommer med största sannolikhet bli väldigt grått. Inte grått, grönt. Men mitt hår är ganska varmt just nu så det kanske så här neutraliserar lite. Jag ska bara in i duschen, schamponera 2 gånger och så kommer jag ut och så lägger vi i inpackningen. Det är tur att det är så himla
varmt ute, för annars hade jag frysit jättemycket nu. Men det är ju skönt att stå så här typ helt jävla jätteblöt och att det blåser kallt på mig. Jag ska bara krama ur håret lite. Jag har ju fixat naglarna idag. Jag har inga handskar, men jag kommer ta två plastpåsar. För jag vill inte börja med att förstöra dem. Fast det här färgar av sig. Alltså jag får typ så här PTSD när jag känner doften av Marianela produkter. Och jag försöker bara så här täcka så mycket hår som möjligt när jag lägger i det. Alltså det behöver inte vara jättenoga, för det är liksom ingen hårfärg. Men ändå försöka täcka det så jämnt som möjligt. Alltså det kommer typ inte bli fläckigt, men det kan bli lite. Om man är allt för slarvig. Då startar jag 10 minuter. Jag ska inte styla mitt hår idag. Så vi kommer inte få se det slutgiltiga resultatet förrän imorgon. När mitt hår kommer att vara typ helt torrt. Förhoppningsvis så blir det lite skillnad. Alltså jag måste köpa en hårfön, en sån med en tratt på. Så att jag kan börja ha mitt lockiga hår liksom. För jag kan inte låta håret självtorka, för det tar så jävla lång tid. Och sen är det heller inte bra för håret, för att jag duschar ju oftast på kvällen. Och det är inte bra att sova med blött hår. Man kan få svamp i hårbotten. Och det är inte så kul. Jag har en sån här förpackning med sån här fotexfoliering. Sån här strumpor typ som man tar på sig. Och sen så ramlar huden av. Och jag, alltså jag har inte använt det nu under våren och sommaren, för att då har man ju ofta skor utan strumpor. Det ser lite äckligt ut om man har så här hudflagor som hänger. Men vi börjar ju närma oss hösten och jag kommer liksom inte ha sandaler och sånt på mig så mycket. Och om jag har sandaler kommer jag ha strumpor i dem. Så jag tänker att jag ska passa på och ha på dem. Jag tror man ska ha på dem i en timme. 60-90 minuter ska man ha på dem. Så jag tänker att jag tar på dem och så ska jag nu sätta mig och spela lite Lego Star Wars. In your deep blue eyes, the day has begun. You spin around, you spin around, you laugh to yourself, and I see you shine in every color, resting your head in my arms. You sing la la la. Okay, här har ni resultatet av mitt hår. Alltså det ser typ pyttelite mörkare ut, för att det har ju fyllts på lite med pigment här i botten. Och jag har försökt att fixa mitt hår. Alltså jag har ju en sån här diffuser som jag har köpt. Men alltså den är alldeles för stor för min fön. Och det finns ingen diffuser som passar min fön. Så jag har så här försökt tejpa fast den och sånt här, men det, alltså det funkar inte. Den bara ramlar av hela tiden och det är inte så bra heller, liksom tejp, plast, värme, ingen bra kombo. Men jag har försökt att torka mitt hår lite med den i alla fall. Så nu ser mitt hår ut så här. Alltså mitt hår blir ju ändå ganska lockigt när jag gör så här. Nu har jag använt, först så blötte jag ner håret med en vattenflaska bara. Och för att det var ju torrt när jag vaknade. Och sen så la jag i den här volymmussen i hela håret. Kramade, jag hade huvudet upp och ner och kramade i det. Sen efter det så la jag i den här stylinggelen. Och sen så hade jag håret lite i en handduk när jag sminkade mig. Och sen så har jag försökt föna det. Men som sagt, det går inte så jättebra för, ja. Konstig födsituation. Så nu ska jag bara ta i lite olja och typ så här bryta upp gällan lite så håret inte är så krispigt. Jag måste typ ha snöbenar för att det typ ska se okej ut, men jag har aldrig snöbenar för att jag tycker inte om det. Alltså det känns som att jag så här, jag har inte, mitt hår är inte bra klippt, för att det, alltså det blir alldeles för mycket här på sidorna liksom. Det bara, ja, jag tror det hade varit bättre om jag hade haft en
en bättre frisyr. Nu har jag ju klippt mitt hår själv, alltså det är ganska ojämnt även här bak. Det syns inte så mycket nu när håret är lockigt, men det syns när det är rakt. Och så är det typ alldeles för mycket som är avklippt här framme. Det skulle varit mer här på längden, men ja. Alltså jag har inte råd att gå till frisören, så jag får klippa det själv. What to do? Men ja, vi kör på detta. Jag måste ta på mig kläder också. Jag och Sempe ska åka och äta buffé på Välan. Där är en sån här vietnamesisk restaurang som har lunchbuffé. De har faktiskt god mat. Och de brukar ha lite så här på min tandborste. Den är på laddning. Alltså de brukar ha lite så här saker som kanske inte direkt finns på andra ställe. Typ så här, du vet såna summer rolls har de haft någon gång. Någon vietnamesisk sallad och sånt här. Alltså lite så här saker som man vanligtvis inte ser på en buffé. Sen så har vi även lite så här grejer som är smit. Kattgodiset är slut. Det måste vi köpa nytt. Det är kaos, tycker katterna. De får ju alltid godis efter jag har kammat dem. Så det måste finnas godis. Alltså jag undrar vad som är i de dreamisen. För typ alla katter är helt galna i dreamis. Sen ska vi byta in vår kolsyrepatron. För jag sa att de hade extra pris på det på Rusta. Det kostar 20 kronor. Och vi märkte igår att den tog slut. Så nu har jag ställt den framför dörren. Så att vi liksom, om vi går över den så snubblar vi på den. Så vi inte kan glömma den. Här har ni min outfit. Jag har den här sparkdräkten på mig. Linneskjorta. Skor. Ja. Lite smycke. Nu drar vi till Väla. Sebbe. Jo men Sebbe, kolla hit. Det är här vi ska äta. Asiatisk buffé. Här min första portion, 2 chilibitar, lite ingefära och gräddchips. Vad tog Sebbe? Lite allt möjligt. Nu tog jag lite blandat, lite räkor, lite vegetariska vårrullar, lite nudlar. Vi var inne jättesnabbt på Rusta och så bytte vi in vår kolsyrepatron. Och sen hittade jag inte det och jag brukar ha. Så jag köpte Nivea. Jag gillar inte den så mycket, men what to do? Jag hamnade här i soffan efter vi kom hem. Sebbe är också helt ledig idag. Jag tog ledigt för att han hade några lediga dagar att ta ut. Så det är därför han är hemma. Så han lär väl sitta där och skrika hela dagen. Alltså jag tror den här rutinen var ganska bra till mitt hår. Med den där mussen, för den ger lite volym också. Och så gällen. Och försöka föna sen. Det har ändå hållit sig ganska bra. Det ser typ likadant ut nu som innan. Det enda är att jag måste köpa en ny hårfön bara. För alltså det går typ inte att använda den jag har nu. Så hårfön är det. Men jag tänker ju, alltså jag sa ju det, jag vill inte köpa något billigt tweet bla bla bla. Men jag kommer köpa något billigt tweet. Alltså jag kommer köpa typ en hårfön för 200 kronor. Och så får det funka bra. För det är vad som funkar med min budget. Vi köpte några nya chips också när vi var inom Maxi för att se om vi skulle köpa läsk. Så hade de Estrella brynt smör och chili, så vi ska testa dem ikväll. Vet ni vad? Jag tänker att jag testar en nu. Den luktar jättegott. Alltså de är ändå goda. Om man känner smaken av både brynt smör och chilin. För att jag vet inte, var några andra brynt smör. Jag vet inte om det var OLV eller Estrella. Som
kom ut för ett tag sedan. Men jag tyckte inte riktigt de smakade. Det var nog OLV. Sådana mindre påsar var nog. Men jag tyckte inte riktigt att de smakade så här smör på något sätt. Men de här gjorde faktiskt det. Och det är ändå lite sting på chilin. Men ändå inte. Ja. Alltså de var faktiskt goda. Jag var inne snabbt på Pandur när vi var på Bäla ju. Och då köpte jag bålar till symaskinen. Sen köpte jag även blå tråd. För att jag har ett par jeansshorts som jag vill sy in i benen. För att jag tycker det är snyggare när de sitter tight i benen. Och väldigt stora i benen. Så det har jag tänkt göra. Och sen har jag även andra jeans som jag behöver sy in. Och jag köpte ju vit tråd och svart tråd när jag var på GKs. Så jag kan sy in mina svarta jeans. Och sen har jag även en blus jag ska sy in. Alltså jag har jättemycket kläder egentligen jag hade kunnat sy in. Den här blusen är det jag behöver fixa. Jag tror ni kan säga att den är för stor här. Så jag hade behövt sy in den mer. För den är jättemycket större än mina axlar. Så den så här, alltså den faller ner så här och det ser inte så fint ut. Jag är inget syproffs men jag tror jag kan lösa det. Så här har jag gjort så jag tänker att jag följer ytterkanten av vad fan heter den här? Där man klampar ner. Jag följer ytterkanten med den på den sömmen som är där. Så hamnar den lite längre in och så ser jag lite med, alltså lite vinkel så här. Kan ni se skillnaden? Titta, den sidan håller sig uppe. Den här sidan ramlar ner. Jag tror typ det var perfekt. Jag ska bara se andra sidan också så får jag se hur det ser ut. Var tog armen vägen? Här. Här är ju alltså sytt här uppe så här. Så jag tänker att jag bara ska klippa av den här biten och sen sy sånt här ovanpå. Och så då sy runt den här kanten bara. Så, nu är liksom så här helt sidan helt igen sydd liksom. Så är liksom ingenting som kan gå upp. Och så ser det ut så här på utsidan. Så det ser ändå ganska bra ut. Så, nu har jag den på mig. Och som ni kan se så håller den sig liksom uppe på mina axlar nu. Så den ramlar inte ner och den sitter mycket snyggare liksom i urringningen. Ja, alltså det blir jättebra. Så jag är väldigt nöjd. Och här är ju jeansen. Och som ni kan se så är de väldigt mycket för långa för mig. Alltså det är inte så jättemycket jag behöver sy upp. Men jag vill liksom ha sy upp dem så mycket så att jag inte trampar på dem. Jag hoppas det blir bra. Jag ska kolla på en tutorial. För jag vet inte riktigt hur man gör. Jag kan säga så här att det här gick skit. Alltså så som de visade, det var H&M som hade lagt upp en guide på vad man kunde göra. Alltså det blev skitfukt. För jag behöver liksom så här sy upp 10 cm. Och nu ser mina byxor ut så här och liksom man ser ju den här delen, den vill ju inte jag ha på utsidan. Alltså. Sen sa jag också så här i någon vlogg bara, åh jag vill lära mig sy och sy mina egna kläder all livet. Jag hatar den här jävla fittmaskinen, jag håller på att slå sönder den typ 30 gånger. Jag vill aldrig mer sy i hela mitt liv. Så nej, jag tänker inte lära mig sy. För alltså, jag har inte tålamod till sånt här. Alltså jag är så arg nu så jag vet inte ens var jag ska ta vägen. Vad är det nu? Alltså jag svär om den jävla tråden hoppar av en gång till så kommer jag döda någon. Jävla fitt tråds jävla skit. Tråd jävel. Nu
Man behöver bara vika in det, det var det. Alltså ibland så undrar jag om min hjärna fungerar överhuvudtaget. Alltså frågan är om jag ska klippa av den här biten, alltså jag tror det. För att det är ganska mycket jeans som är i vägen liksom. Så jag klipper av hela den fulla, jag kan inga sytermer, men ser så här i kanten. Och sen då viker över och så ser det ut så här. Nu ser det bra ut. Alltså det här testar mitt tålamod. Så kopieras mycket. Alltså jag vet inte, men det är typ så här, tråden sitter inte bra på något ställe. Och jag har fått spola över på en spola för att ha det uppe också. Men det funkar ändå inte så bra. Och så typ drar det på tråden för att den typ halvt fastnar. Och så bryts den av och så hoppar trådjävlen av. Och alltså det händer typ konstant. Alltså jag... Nu är byxorna helt färdiga. Alltså jag har varit så jävla arg. Så Siri kom och la sig här. Jag tror nog hon försöker så här ge lite lugnande effekt. Så här blev det till slut. Alltså det som jag tyckte var lättast att göra, det var att bara så här vika upp dem så mycket som jag ville sy in dem. Sy fast dem här runt hela vägen. Sen vända in dem. Och bara göra så här och sen bara sy rätt över och så ser det liksom inte ut som att man har gjort någonting med dem. Det tyckte jag blev bäst. Vad är det? Du vet inte krama så säg förlåt. Nej, jag tänker inte krama dig, du har varit skit otrevlig och dum i huvudet. Jag tänker inte... Nej, stick härifrån där mitt barn. Stick! Jag älskar varandra jättemycket. Nej, jag älskar inte dig. Jo. Ge mig kram. Nej. Jo. Nej. Ge mig kram. Nej. Då säg förlåt. Så nej. Jag kan börja. Nej. Kom här och krama mig. Nej, jag vill inte ha en kram. Jag vill inte ha en kram. Kom här. Jag vill inte ha. Förlåt. Jag älskar dig. Men det är väl irriterande. Jag kan tyvärr inte säga detsamma om någonting om det. Nej, men det är så. Alltså, som jag räknat. Det är det. Alltså, jag läser 5 gånger typ. Ja, alltså jag förstår inte hur man kan tolka det. Nej, men jag tror inte de har läst det. Alltså, varför skulle jag slå på symaskinen? Jag vet inte, det var jätteonödigt. Min hand är bruten. Ja, du säger alltid till mig att jag inte får slå i bordet. Och sen så gör du sånt. Jag slår inte i bordet. Nej, du slår i symaskinen. Tyckte du det var bättre? Du får slå med dessa symaskinen. Nej, det gjorde jag inte. Okej, är vi kompisar nu? Nej. Vill du äta chips och se på film sen? Nej, för vi är inte kompisar. Men om vi blir kompisar vill du göra det? Ja, om du är min kompis. Ja, okej, men då är vi kompisar. Ja, ja. Så kan vi göra det. Ja. Mm. Jag vill se Venom. Let it be Carnage. Tack. Fan, vilken dålig kompis jag har valt med dålig filmsmak. Ja, synd om dig. Ja. Nej, inte så farlig. Nej, jag älskar dig. Ja, okej, jag slutar. Så vill jag bara säga det här med det adderar inget värde. Nej, men det låter konstigt. Jo, alltså Sebastian, du skriver jättekonstigt. Du skriver jättekonstigt. Nej, du skriver inte akademiskt. Du skriver bara, du glömmer hälften. Och det låter jättekonstigt. Och det är inte välformulerat. Det adderar inget värde. Det är inte välformulerat. För hälften är siffror. Ja, fast den där meningen var inte siffror. Nej, men att behövdes inte. Det adderar inget värde. Kan du inte bara inse att jag är bättre på att formulera meningar än vad du är? Alltså du är absolut inte det. Jo, alltså, det är jag. Alltså inte ens pytteligt. Nej. Så jag kollar åtta de mejlen du har skickat nu. Så ska vi läsa igenom den och se hur jävla bra det var. Ja, det är jättebra. Så då att jag kan hitta hur mycket språkfel som helst. Nej, det kan du inte. Jo, det kan Nej. Ska vi göra det? Bara inse att jag är bättre. Nej, varför det? Jag står och ska tvätta av mitt smink. Så jag har fått kanske. Nej, jag kanske med andra handen då i så fall. Har jag inte båda händer. Ja, det känns inte mycket. Då får du bära mig. Då får jag sitta som babybjörn på din mage. Och så får, och så får du torka mig när jag bajsar. Nej, vi är inte kompisar. Vi blev ju kompisar. Nej, du tycker inte om mig. Jo. Du sa att du inte ville vara min kompis och sa att jag hade filmsmål. Ja, men det har du. Jag sa inte att jag inte ville vara din kompis. Jag sa bara att jag hade valt en dålig kompis. Hej då. Alltså jag tror nog inte ni fattar hur mycket jag ångrar mig att jag inte köpte en Pepsi Max när vi var på när vi var på Maxi. Jag bara nej, jag har Fun Light hemma.
Jag behöver inte köpa en Pepsi Max, men alltså, åh, det här var så gott. Alltså, den är också god. Men det är liksom inte, det är inte Pepsi Max. Jag funderar lite på om jag ska... Ska jag spela Lego Star Wars? Jag vet inte. Jag trodde typ klockan var mer, men den är bara runt 7. Så jag och Sebbe ska se film sen, men det blir inte från så här 8-9 liksom. Men jag hade önskat att klockan var mer för att jag har typ ingenting att göra nu. Så nu är jag väldigt rastlös. Det är bra att det regnar i alla fall, för alltså gräsmattan här utanför. Alltså tror ni ni kan se på allt där det liksom ska vara gräs. Alltså det är så torrt och sönderbränt och ser så tråkigt ut. Så det är verkligen bra att det regnar. Men det har ju verkligen varit alltså skitvarmt. Alltså varit så varmt idag också. May you always find your way to higher ground. May you always keep your head held up high. Pretty little thing, your diamond in the rough. Det är väldigt dåligt ljus nu, men vi ska bara se film. Och sen så ska jag försöka somna. Vi hoppas att ni har tyckt om vloggen. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa video på min kanal. Hej då!